Tjo allihopa, välkomna tillbaka till en ny video på Fiveish. Idag så ska vi säga grova, sjuka skämt till varandra. Och man får inte skratta. Den som skrattar mest kommer få ett sjukt jävla straff. Ta skämten med en nypa salt, vi driver bara, det är inget personligt. Och anyways, glöm inte att subscriba och likea. Så nu kör vi igång, let's go. Hur skrämmer man en thailändare? Ingen aning. Maja Vågen. Vet du vad produktionen på Paradise Hotel sa när de la ner? Nej. Tobi! Wow, jättebra! Jag är helt chockad. Det var jättebra. Det där var fucked up bra. Du, Jesus, vad ska du göra i påsk? Jag vet inte, det är inte spikat än. Okej. Vems plan var att ragga på tjejer i Stockholm? Det var Gullmars plan. Jag är inte med för det. Va? Gullmars plan. Gullmar. Ja, Gullmar. Är det ett namn? Ja. What? Men varför sa du så? Jag har sagt idé. Den idé var det. Ja, men ja, sorry. 13:37 är det just nu. Kör. Vad sa mytomanen med en prostituerad mamma? Jag vet inte. Horunge, om jag ljuger. Jättebra. Vilket träd är kåtast? Kåda. Bark. Taggtråd. Taggbuske menar jag, förlåt. Shit, bror. Är jag helt fel ute, va? Taggtråd. Vadlen? En ekollon. Ekollon. Aha. Det är fucking träd. Det är inte träd. Det är ekarna, ekarna droppas. Det är deras sinnesut. Du vet vad det är? Det är träd. Det är träd, inte ek. Och sen har de alltså typ kastanjer som växer, de som ramlar ner på marken. Har du inte hört ryktet om smöret? Ryktet om smöret. Sa du det två gånger? Ja, jag hade skrivit punchline. Har du inte hört ryktet om smöret? Ryktet om smöret? Mm. Alltså, du sa det två gånger? Mm. Varför? För det är inte bra att sprida ryktet. Jag gillar delivery, när man så här, har du inte hört ryktet om smöret? Ryktet om smöret. Voilà, han garva så. Jo, det lyckades ändå så. Ja, jag älskar det, bror. Vad hette den här goda, fantastiska korven vi åt allihopa under grillkvällarna när vi var små? Dennis korv. Dennis fett och korv. Du vet bilmärket Citroën. Vet du vad den heter om man sätter Anis Dondemin och Johan Nordström i en bil? Är Citroën? Nej. Sitt och träng. Dennis är stekhet. Vem kommer alltid sent? Pontus. Elias Afén. Han kommer alltid klockan 15 när mötet är 12. Alltså snart 15, alltså skitsamma. Varför är det läskigt när två tjejer mäk på varann? Jag vet inte. Det är läbbigt. Vet du varför det går en myt om att kineser käkar hundar? Nej. De klarar inte av att ett annat djur i deras närhet har större kuk än dem. En mamma tar med sin, hennes son är med i en bilolycka. Så hon tar med sin son till sjukhuset liksom. Och han opereras. Sen kommer läkaren tillbaka och bara så här. Vi har en god nyhet och en dålig nyhet. Så här, vad ska vi börja med? Och han bara. Oh my god. Okej, men. Ja, men börja med den dåliga nyheten då. Ja, din son, vi såg att han var djurgårdare. Ja, jo, ja, det är inte så farligt. Okej, den är bra då. Han är död.
Vad sa horan till vem? Oj. Jag vet inte alla. Ska vi knulla snart eller ska du bara visa låtarna? Oh. We be loving. Jag lät inte en av honom, jag menar. Vilken yani så här, sång borde vara olaglig och sjunga på ålderdomshem, förstår du? Sång? Ja, det är en skön sång. Last Christmas I gave you my heart. Yani, det är gamlingar, visst? Ja. Jag jobbar på ålderdomshem. Vilken sång får man inte sjunga? Last Christmas. Ja, på yani, de ska dö. Ska dö, alla. Aha, last Christmas. Ja, last Christmas. I gave you. Hej, garva är det, mamma. Det handlar om alltså förra, inte att det här är sista. Bror, jag är kristen eller hur ska jag veta, bror? Nej, jag försökte bara skämta, yani, bror. Bror, försök då. Skämde ut mig live, eller? Jag sög. Men du... Ta en bild fram. Vilken dricka kan både vara bitter, men även jättegod och smarrig? Du vet inte? Nej. Reality. Ja, realiteten, förstår du? Den kan vara bitter och god sådär. Och det är te. Vad äter man i Makedonien innan man går ut? En macka. Mac and cheese. Du kämpar så! Herregud. Blinkar. Hej, du vet, vet Arlanda, det är kaos på Arlanda, du vet. Ja. Det är så här, de ska faktiskt fixa en ny terminal, en ny landningsbana. Svär. Vet du vad de ska kalla den för? Nej. Mommos panna. Får man bråka? Får man bråka? Jag börjar då. Känner att alla har gått in i det liksom, förutom jag, så att om det är okej att jag liksom gör det, ska jag få pass. Okej? Okay? Dennis är så fet så att han gör snöänglar på asfalten. Ille. Det var bra, det var fint. Vad är det för likhet på Antonio Mandir och Gerard Piqué? Piqué? Ja. Piqué? Ja. Vad är det för något? Fotbollsspelaren. Ja, ah, fan, jag vet inte. Båda var nyss otrogna. Vad är min broder Pontus favoritkatt? Din mammas fitta. Sorry, morsan. Sorry, mamma Denko. Mamma Denko, kolla på det. Ja, sorry. Tack. Varför är Momo anmäld för sexuellt umgänge med minderåriga? De tog på hans kuk för de trodde att det var ett övergångsstolpe. Nej, alltså han ser ut som en övergångsstolpe. Ja, jag vet. Aj då, den satt inte riktigt. Hur långt är det till månen? Jag vet inte. Långt. 154 Momo-panna. Vet du vad en horunge väger? Så jävla seriös också. Nej. Christian, vad väger du? Lä, ille. Är det en operation? Ja, jag det var personen. Är du i Sverige, Simon? När Momo får barn i framtiden, vad tror du barnets första ord blir? Mamma eller Momo? Momo. Nej, det var bara en fråga, du vet, så här, alltså, det var inget svar. Det var inget rätt svar, det var bara... Nej. I vilken dryck väcker man dyslexi. I vilken dryck väcker man slocknande orrar? De ligger och tokdäckar orrar. Nej. Nocco. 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 Ja. Vad sa grisen till Dennis? Sluta härmas. Slå
Varför är 19 personer inne på Systembolaget? Jag måste vara 20 för att handla. Nej, den där ger inte ens. Man måste vara 20 för att handla. Men de är ju 20 år. För att handla, fattar du? 20 år. Men de är 19 inne. Du är importen. Men 19 personer alltså. Oroa dig inte, Ben. Men jag sa det. Men skitsamma. Det är förklara. Jag kan tänka mig. Det är riktigt. I så fall utanför. I vilket land approachar tjejer killar mest? Jag vet inte. Makedonien. Vad är det för likhet på detta skämt och en papperskorg? Båda är trash. Vad är det enda som kan stoppa Ben Mitkus? Skitbra fråga. En varm dusch. Jag håller att den var fet och alla. Han blir som en katt. Varför gick bajskorven till polisen? Den var utpressad. Oh boy, oh, alla, han visste. Var är det? Jag är så keff alltså, bro. Ja. Men det är för att han är smart, bro. Alla, Ben hade inte fattat. Nej. Nej, jag hade inte fattat. Och Dennis också. Både Christians favorit porrgenre. Fejdoni. Nej. Nej! Nej! Det kan inte vara rätt! Va? Just, det är sant alltså, det är sant. Fejdoni. Ja, Fejdoni. Han är smart ändå. Lisa var i Ayanapa. Hon hade 20 killar och låg med 17. Vad har hon nu? Klamydia. Ja. Ja, det var det. Och han knötta hiv. Ja fan, vi kör ju, det här är, ja, vi kan det här. Varför kallar man Amerika för Amerika? För att det bor massa amerikanare där. What the fuck? Åh, oh, jag höll mig. Jag ville dö där. Vad sa mommo i slutet av meningen? Nej. Förstår du? Nej, det är bra. Nej, det är bra. Varför har Pontus alltid vita skor? Han är arisk, jag visste honom. För han är rasist. Mm-hmm. Varför blev Christians morbror kirurg? Morbror också? Ja, jag vet inte. Alltså en riktigt tung kirurg. Ja, jag vet inte. Det är bra snittlön. Jag gillar att nöjda han efter med tungan där. Hey, den var nice alltså, den var nice. Tack, men jag älskar den. Chef. Vilken kroppsdel är sämst? Nackdelen. Okej, okay, ja, jag skrattade kanske betydligt mest här. Så att jag kommer få ett straff. Det är 4 stycken såna här olika, nej, 5 olika. Alla har lagt varsitt straff här i. Ingen vet något straff, man vet ju bara sitt egna. Jag kommer kunna få passa på 2 stycken. Men jag kanske väljer att gå med det första för det känns tillräckligt milt. Men jag har den möjligheten i alla fall. Så att jag dyker in och kollar i skrattkistan här. Skrattkistan, det var bra, det var inte gammalt. Ja. Citron i båda ögonen. Det är momo. Du vet ju det. Det står ju. Shit vad du Okej, okay, jag passar på momos. Okej. Okay. Next up. Ta en cola och häll över dig den, Ben. På mina kläder. Exakt. Får jag klara mig? Nej. Fuck, jag måste passa på den också. Den är jobbig. Åh, oh, då får du den tredje. Då blir det alltså den här. Jag får inte gå tillbaks. Nej. Okej, okay, då blir det alltså. Fuck! Och det kan bli mitt egna straff också. Ja, är det knappt eller? Nej, ja. Den är rolig. Örfil 40 grader. Ja, det är så här. Det är härifrån. Det är neråt så här. Utav alla er?
Bara så här, ner. Sänkas, fattar du? Så. Ja, exakt. Det är inte så vanligt. Ja, men kolla igenom de andra. Okej. Okay. Okej, han tar i alla fall den här örfilen på 40 grader. Vad kunde jag få? Okej, det här var min. Gå ut på stan och performa. We be loving, we be trapping. Hela låten för främling. Den hade varit galen. Det var skitrött. Den hade du kunnat vara. Eller ta en shot av min magiska burk. Dennis Smiley. En magiska burk? Vad kan det ha varit? Jag är fan glad att det inte är det där. Det måste vara någon vidrig. Tänk om jag hade fått Dennis magiska burk. Fan! What the fuck? Vad är det här? Dennis magiska burk? Det kan inte... Det är helt sjukt. Vi måste kolla vad det här är innan jag... Dennis, vad gör du hemma? Vad är det här? Åh, fy fan. Lukta. Var det äckligt? Ja, det var äckligt. Jag luktar. Det var djävulen i den där. Det där var djävulen. Usch. Jag är innovativ. Jag ska säga så här, du är bläst som inte fick den där som ett måste. Ja. Det hade på riktigt varit omöjligt. Ja. Hade du själv druckit den? Ja, jag har tur att jag inte har fucking har den alltså. Shit, vad är det i den? Det är som det är typ vitlöksmarinerade chiliklyftor och så här, den marinaden. Sen är det fiskfond, så öppna tonfiskburk eller juicen, så här pickles juice, pepperoni juice, ja, men då det låter ganska chill. Det där hade man kunnat få ner. Chili. Men alltså att inte veta vad det är. Nej, det är det. Ja, exakt. Nu var det så här, nu tänkte det lät som att du hade så dragit dina konkelbär och bara slängt ner dem så här bara så typ pissat i den, krakt i den, bara... Det luktade mamma knulla. Ja, det luktade skit, förlåt. Gud, för mycket svordomar. Nej, det var bara... Ja, det var en bland. Det var en bland. Alltså, om tjejtan hade en parfym så hade det varit det där. Ja. Jag går med på det. Det kan ju inte vara där. Det här är för alla gånger jag kallar mig fet. Oh! Yeah!